42.11. Ett år köpte Fredrik aktier i ett bolag vid tre olika tillfällen. Så ser ni antal där. Om vi sätter in kanske lite så här. Aj. Okay. Där är bättre penna. Så har vi 45 där. Det är vårt en. Och om vi sätter in lite här. Som vi har gjort innan. Om vi tar den här som x. Och antalet är frekvensen. Så har vi f multiplicerar med x då. Så har vi 10 multiplicerar med 180. Och sen har vi 10 igen. Multiplicerar med 200. Sen har vi 25 multiplicerar med. Vad blir det? 240. Så har vi. Jag räknar då med min räknare. Har vi 10 multiplicerar med 180. Adderar med 10 multiplicerar med 200. Adderar med 25 multiplicerar med 240. Så har vi 9800. Så genomsnitt nu då, pris är 9800. Dividerar med 45. Så dividerar vi den med 45. Så har vi 217. 17. Ja, cirka 218 kronor. Cirka där. Per aktie. Genomsnitt.